Hej, hallå, det är Alexander redan till ett nytt avsnitt av Grind Time. I förra avsnittet så startade vi The Dungeons Cavern och mötte de två minibossarna. Och vi är faktiskt nära bossen, det sa jag inte förra. Men, nu är vi i detta rummet! Och i detta rummet det finns det alltid trevliga saker, för det finns keys! Det jag lagar mitt spel till faktiskt. Oj! Oh, yeah. Kommer du? Och då skjuter jag dig! Mitt i prick. Headshot! Men i alla fall. Nu så ska vi gå in hit. För där så är faktiskt bossen. Där inne i det rummet. Men dit in vill vi inte än. För vi vill hit bort först. För att utforska. Och här finns en key som är brinner. Borde inte keys lever väl inte om de brinner, men... Key! Fan! Det var första gången i den här banan jag tappade liv av en brinnande key. Så! Okej. Okay. Nu kan vi i alla fall släppa en bomb precis framför den här väggen. Och då händer detta. Vi hoppar undan. Ah! Och tar fram vårt svärd och hugger. Och då! Så dörren så öppnas! Åh herregud, och en dörr. Vad fan är detta? Det är en staty där. En staty. Och om vi rör på den. Och då kommer den fina! Åh herregud! Så vi kastar den! Då är den stel. Och då kan vi slå den med svärdet! Det är så man besegrar den. Annars måste man använda bomber och kasta på den. Och det är bara onödigt. Men nu så kan vi använda den här och döda den. Så. Vi kan faktiskt inte ta alla 5 skoltolas i den här banan än. För vi har inte... Boomerangen och så har vi inte fågelskärman, så då går det ju inte. Aj! Men! Spoilers egentligen vad man får i nästa bana. Men... ett av dem där var en spoil. Ni kan säkert gissa på det. Och nu kan vi ta fram vår empty bottle, för den har vi ingenting i. Då kan vi ta Fairyn som rymde. Och nu har vi en fairy. En fairy, om du säger att nu tappar jag alla liv då ger den dig fullt liv igen. Så den är ju faktiskt ganska användbar. Men här har vi några krukor som jag faktiskt vill slå under. Oj, yeah, vilket liv. Fast jag ska putta den här. Nu ska jag inte göra ner dem i key igen. För det gjorde jag faktiskt förra gången jag spelade detta. Men det gick ju bra. Oh yeah, jag klarat. Den är död. Okej, okay, i alla fall. Nu grappar jag den och backar. Och sen kan vi gå på den andra hållet. Och grappar den och gå. Så! Då kan vi gå hit. Och öppna. Men nu är vi nästa. Nej, jag bara ska. Och här inne så har vi ett rum. Och rum gillar man ju alla. Fast jag ska bara öppna den här kistan. Innan jag börjar prata vidare. Har jag sparat? Jag kan säga då. Ifall jag skulle dö. Men nu så är vi i rummet innan bossen faktiskt. Och då om vi hoppar ner då. Då kommer vi ner hit. Och här nere finns faktiskt den svåraste bossen. Nej, bara ska jag. Här har vi. Det är några ben. Det är stora ben. Vad fan är det här? Det är jättestora ben. Och det är jättefarligt med ben. Men om vi... Link, om du kollar. Åh fan, en dinosaurie! Jag tror de var utdöda. Men Infernal Dinosaur. King Dodongo. Och det som är meningen med King Dodongo är att man ska... Så fort han öppnar mun så där. Så ska man kasta in en bomb och sen slå med svärdet. Faktiskt så är det lite udda för att det står, men man har fått bomberna så står det att det kommer ut Dodongos mage. Det är lite udda så. Men om vi kastar en bomb till i munnen och så gör vi en hoppattack till så har han tappat 2 liv. Jag tror han faktiskt är sista nu.
Men här har vi faktiskt den svåraste bossen i spelet, tror det eller ej. Den är skitsvår. Så man måste vara försiktig så man inte dör. Så om vi kastar den in igen. Och sen gör vi en hoppattack! Och bossen är besegrad. Okej, det där var den svåraste bossen i spelet. Nej, jag bara skojar. Det är ju fan den lättaste i hela spelet. Den första är faktiskt lite svårare än denna. Och han rullar ner i lavan. Jag vet inte varför han ska göra det. Han är lite osmart. Han lever ju precis och sen måste han rulla ner i lavan. Det är lite udda boss död. Men han smälter. Han stelnar in i lavan som stelnar med honom. Och lavan stelnas och det är stelt. Så nu kan vi ta vår halvcontainer. Halvcontainer! Vårt andra halvcontainer. Och nu så ska vi gå in i det blå ljuset. Och förra gången så fick vi en sapphire. Nej, en spiritual stone. Och vad får vi nu om vi går in i stenen? Jo, vi åker uppåt! Som vi gjorde förra gången också. För det gjorde vi. Vi åkte upp, upp och iväg! Och om man... Link kollas i bakom. Och då kommer en kille! Oh, det borde gjort ont. Och han ler! It's me, Darunia. Well done. Thanks to you. We can once again eat the delicious drugs from the Dodongo's cavern until our stomachs burst. What a wild adventure. It will make an incredible story. I can't believe it, that Dodongo's suddenly appeared in shock created numbers. And the big rock blocking the cave. All this trouble must have been caused by the very greedy thief Gandalf. He said, give me the spirit of soul, only then I will open the cave for you. You, on the other hand, risks your life for us. Kid, I like you. How's about your and becomes one of us? No, there's no big ceremony. You must take this and this is a token of your friendship. Något sist där. Men då så kommer ett rött ljus istället för ett grönt. Så det var faktiskt förra gången. Och då så får vi en annan spiritual stone faktiskt. Och den här spiritual stonen är röd. Och har ränder, eller sådana här gula saker runt sig. Ja, gula saker Alex. Så är den bara... låter det. You obtained the Goron's Ruby. This is the spiritual stone of Freddy Pace down by the Gorons. You don't know what he means by Snow Brothers, but you've collected two spiritual stones. You have one more to find. Brother, you'll keep brushing up to skills as you travel, won't you? You shall go see the great fairy on the top of the Death Mountain. She will power you up. Hey everybody, let's off our brother. Och då kommer det. Gorons. How about a big Goron hug, brother? Link säger, och då kommer den till. Han bara måste springa. Fast nu ska vi faktiskt inte gå upp hit, för vi ska hit ner först. Nej, det var ju osmart, Alex. Det... Ja, men dö! Då vi kommer faktiskt svårare sådana här fiender, men vi är stor sen. Stor, stor, stor. Spoilers. Men i alla fall. Det är faktiskt det spelet går ut på. Men... oj. I alla fall, nu ska vi skjuta den här skoltolan. Så att den börjar brinna. Och så kan vi klättra upp här och tänka att man kan klättra här, det är lite udda. Men det är ju bara en stenvägg. Så hur kan man klättra här? Men nu så har vi klarat av Dodongo's Cavern för stunden. För vi ska faktiskt gå tillbaka hit för att ta två skuldtolas sen. Men nu så kan vi gå upp här. Här uppe finns... stenar som vi måste spränga sönder. Så, vi släpper en bomb. Sen går springen därifrån. Då låter det boom och så boom alala. Alaska. Men det där var dåligt. Nej!
Nu! Och då så kan vi hoppa till. Nu ser ni att månen går otroligt fort. Så där fort går solen också. Så. Men nu, om vi går lite längre fram här. Typ, vet ni, för den backen. Då kommer det ett vulkanutbrott! Och här bildas. Så vi måste skydda oss med skölden. Springa. Skydda oss! Springa. Okej, det går att bara springa över här. Det var klantigt det där. Jag hinner inte. Ja, fan. Join oss! Ja. Du ska... är det redan snart dag? Det gick ju fort. Nu kan jag i alla fall svänga hit. Och jävlar, nu ser jag ju redan att det håller på att bli dag. Allting går så fort, men man har roligt. Det är lite tråkigt att dagarna är så himla korta. Ja, precis. Så, här har vi en uggla. Ugglan igen. Fast nu kommer han faktiskt hjälpa oss att få en hardpiss sen. Fy fan. Men vi kan gå in här. Men vi kan gå in till Great Fairies Fountain. Jag vet inte. Ja, det kan du göra. Så nu ska vi spela Zelda's Lullaby. Så snart ska jag avsluta för denna sektionen. Eller sektion. Jag sa faktiskt hej då, men... Det kommer bli värre i något stora templen sen. Forest, Fire, Water, Shadow, Spirit. De är tempel. Och tempel efter spel, självklart. Och Ice Cavern är ganska kort. Bottom of the Well också ganska kort. I'm going to grant your sword technique. Ja. Ja, vi får ljus runt oss. Ja, precis. Och så får vi... Hold B to charge your weapon. Release B to end the wave. If you want to release energy without charging your weapon, just rotate once. Press B for it. When you charge your powerful spin attack, magic power will be comms mode. You must magus major. Jag vill inte prata med dig mer nu. Och nu har vi magisk power som ni ser där. Som faktiskt Great Fairy sa. Men vi ska inte prata med den där ugglan än, så vi går faktiskt långt bredvid honom. Och så går vi in här, för här nu ska vi gå in i vulkanen. Fast det är ingen vana, fast vi ska göra två saker. Death Mountain Crater. Nej, jag vet att jag inte kan stanna här för länge. Bara 48 sekunder, då får vi se om vi hinner. Men och nu har vi vår skulltola. Fast vi ska faktiskt göra en sak till innan vi går ut härifrån. Och det är att ta ett heartpiece. Som är meningen egentligen att man ska ta... När man är stor, fast... Stor, fast jag vill inte det. Det är långt tråkigt, men då måste man vänta tills man blir stor. Får jag hoppas att jag hinner. Jag kan bara downa här. Så. Jag ska bara savea ifall mitt spel hänger sig. Så. Så nu kan jag prata med den här. Ja, nu vill jag ner till berget. Ner från berget. Så, tack. Och då så flyger vi. Flyger.
Där har vi vulkanen. Och så flyger vi neråt. Ner och ner. Och nu är vi faktiskt på tak. Tak. Och nu om vi sticker ner här tror jag det. Ja, det är det. Den, så. Då kommer vi ner hit. Där över där jag lämnade hönorna. Och nu så har vi vår heart piece. Jag skulle faktiskt vilja ta lite mer i detta avsnittet. Vi gör så här, jag klipper fram till Hero Castle. Så vi ses vid Hero Castle. Så hej då så länge. Jag glömde faktiskt en sak i Kakiriko Village. Det är den här dörren här. Om vi går in här behöver jag samlas 10 skultolas. För här räddar man såna. Och här har vi en som är räddad. The course has been broken. Thank you, here's the word for you. Och vi får en adult's wallet. Yay. Ja, men vi ses snart igen. Så där hör ni, nu är jag tillbaks och nu gör vi Hero Castle. Nu så ska vi gå hit bort. För att vi ska göra en sak. Sen efter det så ska jag till Lone Orange. Jag ska inte gå in i Lone Orange. Jag ska gå utanför Lone Orange för att göra en sak. För vi ska faktiskt gå förbi Lone Orange. Åt höger och då ska vi ta 2 heart pieces. För att Tartpices äger. Great Fairies Fountain. Och en Great Fairy igen. Och som vi spelar. Okej, jag kan spola fram. Jag kan klippa tills vi får så sak. Så hejdå. Så nu så får vi. Nu får vi något rött. Precis som Ruby. Så ska vi få en till Goron Ruby. Fast den Great Fairy Ruby. Nej, det får vi inte. För vi får ett nytt item som är... Jag kommer inte ihåg vad det heter, men det är Dins Fire. Äntligen har vi något av dem. Men... Blubb. Nu har vi fått en del av Triforcen, tror man. Men det har vi faktiskt inte. Vi har bara fått en... Det är en kub. En kub. Nu ska jag pausa här. Nu så ska vi... Jag ska inte pausa, jag ska inte avsluta. Men nu ska jag förbi London. Nu ska jag stå bredvid London och så vi syns snart igen. Så där, nu står jag bredvid Londons högra sida. Så om vi går här. Åt höger. Så finns det såna där och de vill inte vi träffa på. Det var faktiskt inte riktigt det jag ville, men... vi ska springa här. Okej, det där har jag faktiskt... Det är första gången det här händer, men... På natten, när man är barn, så kommer det skelett upp på marken av någon konstig anledning. Lite udda. Nej, just det! Jag hade glömt att ugglan var här. Nu kommer det bara ta längre tid. Det här avsnittet blir över 20 minuter. Så jag kommer ta heartpissen. Sen kommer jag ta en annan heartpiss och sen avslutar jag. Så det blir säkert 21 minuter långt eller någonting. Nu ska jag faktiskt göra det idag. Nej. Så, Sans Song har vi där. Som vi spelar. Fairy Ocarina. Så. Och då så kan vi bara springa upp här. För nu har vi kommit till Great Valley. Och det här är faktiskt en av de sista ställen man gör i detta spelet. Fast jag ska bara ta 2 heart pieces och det går ganska fort. Det här var länge sedan jag tog de här 2 faktiskt. Vi kan ta den som är längst bort först, för längst bort gillar alla. Då tar vi den här hönan. Som faktiskt ska flyga oss till båda ställena. Så om vi hoppar just från kanten här. Så flyger ju hönan oss. Och då ska vi flyga oss faktiskt in i vattenfallet av alla ställen. Det ser ni en stege där. Den där stegen leder in till en heart piece. Och där slutar spelet, så... säger vi.
Men sen när jag har kommit, när jag har tagit den här, så kommer jag bara spola fram till jag kommer hit. För det är ett ställe där som jag inte heller vill visa. Så om vi flyger in här, så får vi en hållpist. Vår sjunde hjärta har vi nu. Och då kan vi bara göra så här. Så vi syns snart igen när jag är här i Great Wall Day. Så hej då. Hej igen. Och nu står jag faktiskt utanför ett område som jag inte kommer visa. Men här så kan man springa upp. Och då kan man faktiskt köpa. Nej, inte du igen. Jag vet Lake Hylia, det är där jag kom ut. No. Jag drar på min tid. Nu blir det 22 minuter långt helt säkert. Men om vi tar fram. Den skölden. Och sen tar bort den. Och så skyndar vi. Nej, jag hann inte. Men om vi gör det. Och så vi träffar. Så kan vi faktiskt köpa en. Jag tar på check. En piece. Så, och då köper vi ett hard piece. Fast nu så ska jag faktiskt spåra fram till Great Wall Day igen. Så vi syns snart igen. Så där, hallå. Och nu så ska vi ta tag i den här hön. Ja, så. Och faktiskt. Flyga oss hit bort. För här borta finns en hard piece. Det är mycket hard pieces i detta avsnittet. Och så rullar vi. Och så tar vi hardpissen. Nu behöver vi bara två till. Och det kommer vi få i nästa avsnitt. För då så ska vi gå till nästa område. Eller gå till nästa slott. Så vi ses i nästa videon. Så hej då.